Och vi är inte möjda sima på det här. Och hon har tagit med det. Ja. Ett semaren. Nej, det bara har ett givestoven. Jag gör det ett höjt på svina höjtsus. Och autobahnen var ute där och det var så dejligt väder och så omgås det att släppa att luta där, men jag har ju omgång bara. Och jag var inspirerat jag var ångra för att luta där, men även för det med risken. Det har jag inte fortalt för att kosta dig. Vi så inte det, men det kan man välja. Vi tar unga så har vi ju det alla vad jag så in branscherna och vi tar levande till huvudapparater och jag har så in som är och i Kailana och jag var öppen under en stein och jag blev jag var så illa alla mina tog allt och gick inte att ha till skips eller inte det var som och jag blev mängden bilen kommer väl med bilen kom ut där och vissa eltoj det är alltid allt och så illa. Och så blev det här flygresorna till att äka. Och jag är ofta utdragen till sådana småvis utdragen. Helst av viken i öja och tomdrän och ner så fort så står göra mig. Ja, och vi föreslår att utdragen vi så världen köpa några stånd. Rå ut ur dräna. Näka ut och så sättes vi där rätt. Och jag drog 8 och 13 små skar och en task. Och det var söta bärsen och dagen. Och så tryckte jag med. Och så får tårarna gänga av det allra ringaste som jag har hört den hångkansligt till att göra. Och vi så räkva. Och vi tar riktigt så länge ut Västvalsiren. Det var lojt jag ska vidare räkva. Och en baden var fitt och att man krävde om att få lojt i sakna räkva. Det är småtta räkva. Vi kom så in land en med dem inte näs. Det är nästan näs i närmaste näs. Ja. Och åreslottarna var förfärliga. Ahoj. Nu var det som hela remmen. Det var inte så kvart. Det som jag så förankade bort för vägarna. Da jeg kom av land og fortalte jeg at jeg hilde at jeg gjør det utsteg kniver der hjemme. Det er altså hos jagget for å få støyen. Og da jeg kom en bæter var sånn at han fyrer i åkken, og det var den bæter som Peter og gjorde. Henne var den var tønner. Og det gav åkken, og sin drøm ut, og så var jeg bæter at han fyrer i åkken, men det var nærske jeg også, tror jeg. Det var jag och skjalt här. Och där vi kom i land och där stände jag var ute med klärla för lojta. Men han har ju sagt att det var vi som kommer räckvand av mätten. Så han ser de kan vara ut. Han lojta. Och han var glad att vi var jättegång. Det hade nog jag. Det var den ena där. Det var en där, ja.